Nu har jag valt orange för jag tycker det är mycket snyggare. Polisen gillar det också. Nej, gör de inte, men vi är alltid lagrade efter vägen. Allihopa på den här firman. Största lögnen. Den där tror ingen på. Nej, det är liksom standard på alla beter, så är det. Lampor eller fortkörning. Copy that. Tjena Lukas, men är här och idag står vi med min kollega Alvin. och vi tänkte väl gå igenom hans nya L120. Det är en L120H från 2025. Hyttfjädring, rälshjulsutrustning som ni ser. Ja, lite extra lampor, Ja, några stycken. några stycken. Vi börjar väl egentligen med de 4 extra ljusen som sitter uppe, 7-tummarna, experience-lamporna. Sen kom de nya Siberia X ut i 4 tum också, så då tänkte jag det måste jag ju ha. Så det vart en rätt så många sådana. Då har vi monterat extra lampa i under för att få mot fästet. Och rälshjulen, som man ser när man kliver på. Sen har jag monterat en extra lampa i varje hytthörn. Det sitter faktiskt 2 original ovanför ploglyserna vanligtvis också. Det är lite special på den här maskinen, för den är ju beställd med extra belysning från början. Så det vart ju lite extra när vi väl bytte ut alla lampor också. Ja. Och det är en väldigt stor skillnad mot original framför allt. Det var ju det jag var less på. Även fast vi hade betalat extra mycket pengar för att få mer belysning original, så tyckte inte jag det dög inte. Sen sitter det en Big Energy XL på taket, blixtljusramp som du behöver när du är egentligen efter vägen och egentligen. Ja. Efter spåret, inne på industrier, ute i trafiken. Ja, men XP-lampan, lampan som aldrig blir kall. Håller bort snö och is, och det är ju det som är så jäkla smidigt när du har den just där den sitter nu. Och de här är ju också extra monterade på grund av järnvägsutrustningen. För att kunna få en bild i kameran när du kliver på. Så att du ser, en kamera sitter där under, så ser man rälsflänsen här. Och med lampan så ser du exakt vart du har rälshjulet när du fäller ner dem i hytten. Och det är också jäkligt viktigt när du kanske har hjulat väldigt långt efter en snöig väg och kommer fram och ska kliva på spåret. Nej, men då måste han inte gå ut och göra rent lamporna, utan då är de avtinade och det är bara att backa på. Och det är ju samma alla lampor som är riktade bakåt, det är just hitlamporna för att få bort liksom den här snöröken som blir. Det är även ett snyggt positionsljus i också som gör att du har möjligheten att ha dem just bakåt, att du kan ha det röda positionsljuset. Jag går ju mycket efter spåret och röjer med plog. Så då verkar jag har haft snö upp hit på snöröven. Då är det jävligt skönt att kunna se där, som sagt. De lamporna får ingenting på sig. Ja, och det är rent helt enkelt när man kommer ut. Jag behöver inte gå ut och borsta av lampan. Jag behöver inte bry mig ens. Det är klart och betart, som man brukar säga. Och sen så har vi de nya bakljusen Illusion. De som jag skulle ha på min grävare egentligen, men jag hade inte hunnit montera dem. Och så stod vi den här i verkstaden och då bara så här, jag orkar inte hålla mig. Så jag gick ut och satte en lampa och så visade Alvin och sa att ska vi inte köra den här då? Och då sa ju du själv att du aldrig sett en hjullastare. Nej, jag har som sagt aldrig sett en hjullastare med andra baklysen. Så jag tänkte, det tog någon timme tror jag. Det var lite nya hål i gängen. Men kablarna passade. Det var samma kablar som kom ut från originalkablaget. Så det var bara att koppla ihop, sätta dit. Ja, sen funkar det. Det är bra också, för den här lampan funkar ju liksom till, både till grävmaskiner, till hjullastare och lastbilar. Och så just den här framen som också är från Strands. Att det finns ju en möjlighet att ha den här framen och kunna utgå ifrån. Och det var ju det vi gjorde, annars hade du inte kunnat montera det. Sen har vi ju DRC-rampen. Så man får lite kastlängd när man åker bakåt i några kilometer kan det bli ibland. Man ska 4 kilometer ditåt. Sen när du väl kommer dit, då kan du inte kliva av spåret och vända. Så då får man vackert backa tillbaka. Och då är det väldigt skönt att kunna se längre än arbetsbelysningen räcker. Man letar efter signaler, man letar efter växlar, vägar, allt möjligt. Så det är väldigt skönt att kunna se vad är det bakom mig 200 meter bort istället för vad är bakom mig 100 meter bort. Och för de som kanske inte är på järnvägen så mycket och har koll på det, så är det ju så att en grävmaskin kan du bara vända dig om med. Men en hjullastare blir lite svårare. Och det är därför du vill ha en bra ljusbild, både framåt och bakåt. Självklart framåt, men som sagt, du får ju backa några kilometer ibland och då är det skönt att ha just en DRC-ramp som du har. Men det är längden och bredden i också. Ja, det är ju samma sak med extra ljusen framåt. Kastlängd som man ser när man åker längre, så kan du stänga av dem och bara ha arbetsbelysning på så du inte stör.
Men vilken är din favoritlampa? Nej, det måste nog ändå vara Siberia X. Det syns ju ganska bra på framsidan av maskinen. Det sitter några Siberia X på den. Och bilen har jag också Siberia X i fram. Det är 9, så jag har ju alla 3. Jag har både 4, 7 och 9. Nej, det finns ju så många olika lampor och det är det som jag gillar med Strands, att du har ju verkligen möjligheten. Jag kör ju mycket Noglare och då har du ju väldigt mycket ljus runt omkring maskinen nära som är snäll för den som jobbar utanför. Du jobbar ju också ganska mycket själv, lossar och lastar och även med folk. Men oftast i den så vill de ju ha en stor och bred ljusbild. Medan Noglare kanske är snällare för de som jobbar mycket med kommunikation och väldigt nära dig. Väldigt sällan jag har en gubbe går utanför maskin som Lukas har med en spade i ett schakt. Det är ju oftast där man själv planerar ut ytor, lossar, lastar som du sa. Jag har ju en helt annat behov av arbetsbelysning än vad Lukas har. Och det är väl det som är det bästa med att vara just maskinist. Jag skulle aldrig kunna klara av att åka och sätta mig på ett kontor mitt i Stockholm och sitta där varje dag. Utan här får du liksom, det är ju som ett form av kontor där man sitter i, men du är ute och ser dem omkring hela tiden. Du är också ute och arbetar ute på marken, du får träffa mycket människor, du ser dem omkring, du får resa, så du får ju verkligen så mycket annat i ett jobb. Just på järnvägen, jag åker runt väldigt mycket. Jag har varit mellan Skåne och Kiruna och jobbat. Så man får se väldigt mycket kul, träffa nya människor för det. Man får pröva på nya saker. Det är väldigt mycket special på järnvägen. Vi lägger växlar, vi schaktar, makadamiserar, bygger spår. Passion för mig det är köra lastmaskin egentligen och sen att ha en riktigt snygg lastmaskin och åka runt i också. Med lampor, det ska vara fint, snygga monteringar, hemtrevligt. Jag sitter den här 16 timmar om dagen, då är det gött att ha det fint.